Rickard, du får ta den, för det här har varit din dröm. Kom hit ska du få den. Jo. Nej. Nej, helt rätt Daniel. Så där har jag också gjort. Kom och ta den här nu. Kör, nu har du hittat den. Jag har inte bytt den. Titt Larsson, kom och du får den här. Kom till Daniel nu, Rickard. Jag kommer att dö här, det är någon här. Är det? Det är ett jävla svin. Ja. Ja, det är Patrik som smyger upp. Va, gång vi på? Ja, jag byter den mot en burning dog. Fair deal. Här nu då, nu ligger den här. Ta den innan Patrik tar den. Ja, jag har ju redan den. Ja, exakt. Ja. Nu är det bara en molotov kvar. Har du något sånt? Nej, jag ser till om jag hittar någon. Ja, vi skjuter inte ut dem vid dörren. Nej, men... Nej, precis. Vi får ju killsen ändå. Ja. Fan, om du springer på händerna istället kommer du fram fortare. Ja. Här är det olåtet. Nej, då kan vi... Åh, hel jag det. Bra krossarruta. Jag gillar den där. Åh, jag ryggsäck. Jag är här. Åh, jag äter ett skärbajsat. Det var som skulle armor. Du sprang sig med armor, Lasse. Öj, molotov! Nice. Nu är det. Nu är det nära, Rickard. Känner du? Känner du? Va? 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 Det kommer en lastbil också. Vart är det? Vart? Jag har ju för fan grejen. Ut till höger. Vad har du för grej? Har du fått dockan, Rickard? Ja. Använd den väl. Jag ska alltid lyckas downa någon så att du får bränna upp den. Ja, men eller hur? Nej. Ja, får du larm sen så skjuter jag ihjäl dig. Du ska bara avsluta med den i... Du behöver inte vinna eller någonting. Det räcker med att downa en med Molotov och sen avsluta matchen med den där kvar i väskan. Och så kan Daniel plocka upp den och dig sen. Nu lär du ju komma... Nej, kanske. Jo, men visst måste det vara så. Om han dör och sen hoppar ur, då har ju han avslutat matchen. Ja. Det är så man kan göra med de där. Bang. Ja. Jag springer först ner. Viktiga att Rickard får nu. Skit i placering och om jag dör eller inte. Ja, det är skitsamma. Jag har fått min kille för släppen eller någonstans. Kom nu, Rickard. Ska inte du hamna på efterkälken? Var inte bort. Kom nu. Kiss. Det är husen nere. Jag kan ta dem. Är här borta det höga huset eller är det säkert var någon? Och macken och grejer. En på taket där borta. Ja, macken. Ja, och en springer in. Två springer in från lastbilen nu på macken. Ah, headshotar på taket. Han kryper. Rickard, vi rushar bort dit så får du springa upp och slänga en eld på. Jag såg bara en där uppe. Vänta nu. Ja, men det är två stycken under macken. På macken är det ja. Minst två personer. En springer över. Han är träffad i armon. Skjutbanan går upp. Ta lastbilen. Oj, från macken. Aj, nu dör jag. Ja, jag måste... Slut på livgrejer. Två downade här, eller en downad. Kom igen nu, Rickard. Kom igen, spring. Nej då, spring. Där. Vänta, han är runt huset. Han är nog revivad nu. Nej. Ja, jag downar. Aj. Jag har ingen liv att ta heller. Vänta nu.
Nu kommer de, de kommer, de kommer, de kommer. Ja. Nej, jag är död, jag är död. Jag är så där död. Här ute ligger en, Rickard. Här baksidan huset. Här, bakom dig, bakom dig, bakom dig. Här, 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 här. Här, där, ta. Fick du han? Missade han? Nej! Aj, jag bara korskat. Nej, Rickard, för helvete. Åh, oh, vilket kaos. Vad sa du? Och Daniel börjar skratta. Jag hostar. Ja, den flyger igång. Alltså, du kunde inte fått det mer upplagt på ett silverfat. Oj, jösses, om då får vi fixa det en gång till då. Du hade ju bara kunnat springa fram till. Det hade ju skitsam om du själv hade stått i elden när du slängde den. Det är klart, både jag och Daniel har stressat i flera minuter. Här ligger den, här ligger den. Ja, vi fixar den här. Mm. Jag vet inte fan om du får den av mig en gång till. Desto godare när du får den sen. Jag trodde fan du skulle få den där. Det börjar brinna. Oj, och säga, nej. Ah. Ja, vi fixar. Ah. Ah, du är för härlig. Ah, Rick,